Gustav Jansson i lagankassen som är ny för den här säsongen med ett förflutet i Jönköping och som var eftertraktad av en del. Åh, det har vi ett mål! För två säsonger så nu. Även Tim Brithén som är i den här formationen. Och här har vi Hjelm som skjuter i stolpen och sen räddar Gustav Jansson inte den. Det är... Vad gör? Domar pekar mål! Domar pekar efter 7.35. Inte en aning heller vem som gjorde målet, men nej, det får vi reda på snart. Här är William Park som sätter upp den till Emil Pettersson! Och så svarar man på ett baklängesmål. Karlsson finns och avlastar. Och sen kommer vi träffa en före detta lagad målvakt som ska prata lite om spelet mellan målvakterna i Örebro och lagen. Här har vi Kasper Kvarfort som får upp den och hittar bort krysset! Får ner den upp till back, hota in. Gör det liksom jobbigt hela tiden i försvarsspelet för lagen att ja, men vi måste liksom röra på oss hela tiden i defensiven. Det går inte att stå still. Och där har vi Timmerstedt och där kommer det! Det är Henk Rudolfsson som ger domaren en liten skrapa när han går bit också. Han var ner en hel del applåder här på läktaren också. Och där hämtar en jättefin passning! Och så kommer de den här... springer in. Ja, verkligen som ångvältar. Kommer de in och vill sätta igång spelet. Och det är ett mål! Kan han boga in som han gjorde i första? Ja, det gör han i stolparen! Jansson, men han är ändå snabbt ut på returen. Då har vi Robin Bilander som bryter sig in och får en utvisning med sig. Om man vet att Örebro har en är duktiga i det här boxplay. Kero jobbar suveränt tillsammans med Björkman i detta boxplayet här vid, men nu är det trötta ben. Och där sitter den! Och det ner med den djupt till Robin Karlsson. Robin Karlsson, det är en mycket, mycket, mycket farlig passning. Och då är det Nordstedt som får in den! Soric in till Kasper Kvarfort som får lite yta. Och där tror lagen har ett anfall kvar. Ett anfall kvar, ja. 25 sekunder. Där hittar Hugo Karlsson över den! Det är Tim Brithén! Möter lite framför kassen, men efter bollen i det läget. Där får han den däremot. Vänder upp. Hittar över den till Soric. Soric. Bågar in. Och gör mål!